vet jag hur mycket av mig som syns, antagligen inte mitt huvud. Men här har jag gjort en dirty cup. Den kan ni googla på vad det är för någonting. Man har hällt olika färger här i. Och vänta, jag ska göra en till grej. Nej, det ska jag inte alltid. Det blir bra så. Sen har jag satt plastfolie ovanpå, för det här är ett experiment, ser du. Sen har jag en sax här. Så nu tänkte jag göra små hål här. Vi får se om jag lyckas göra det. Ska jag ha handskar på mig kanske? Det kan ju vara en idé. Oj. Undrar hur många hål man ska göra. Jag tror jag ska göra dem så här, inte symmetriskt, för det är hela grejen. Men hur många hål ska jag göra? Nu har jag gjort 4 hål. En, 2, 3, 4. Vi gör en här borta också och en här. Ja, det var lite slumpmässigt. Och sen så gäller det att bara hålla här och hälla. Men jag tror jag ska ta den här och sen flippa den och sen lyfta. Det tror jag blir bra. Nu ska vi bara få ner den här skitsnygga vinklar på armarna. Så. Jag trodde att den här skulle fastna mycket bättre på koppen, men man kunde ha tagit en gummisnodd också. Det gjorde inte jag. Och när man gör så här så lär man sig att det händer ju. Jo, men jag skulle ha gjort hålen mycket större. Ja. Undrar hur jag ska få det här att rinna snabbare då. Eller så blir det här en så här extremely slow pour. Jag har ingen gummisnodd här. Det var ju tråkigt. Jag tänkte annars kan jag staga upp det här på något sätt. Jag trodde det skulle rinna mycket bättre. Vet du vad, vi får avbryta. Oj, det här vart ju jätte... Nu kommer ju den här bli alldeles... Vi får göra de här hålen större helt enkelt. Då lär vi oss det till nästa gång. Hål behöver vara ganska stora. Nu är de här säkert alldeles för stora. Men jag vill inte flippa på den en gång till. Så. Försöker vi igen då. Oj, nu är det ju... Ja. Vi gör bara så. Such a mess. Medan det här eventuellt kommer igång. Ja. Men det här funkar ju typ lite grann som jag hade tänkt mig. Fast jag hade tänkt mig att jag skulle kunna hålla den här mycket mer still, tror jag. Än vad jag uppenbarligen kan. Och så ska det rinna mer. Hallå. Färg. Oj. Aha. Man drog där, då började det rinna mer. Aha, okej. Okay. Spännande. Jag hoppas att spela in nu förresten. Tror jag satte igång den på inspelning. Oh well. Det här blev ju någonting i alla fall. Tanken var någon form av tree ring pour fast med liksom multipla utgångar. Man kan också hälla i flera högar liksom, en efter en. Så kan man göra, men det valde jag att göra på ett annat sätt. Kan man säga. Problemet är ju också att jag inte vet när jag är klar. Undrar om det funkar att trycka lite. Ja just det, för det kanske var det jag gjorde förut. Jag tryckte på koppen. Utan att fatta det. Man får inte ha bråttom när man gör det här.
Jag vet inte riktigt hur jag fick den här idén, men jag har ju sett videos här när folk häller färg på andra grejer som sen droppar ner på tavlan. Och då har det blivit snyggt. Och också så har jag tänkt på att det blir ganska snyggt under min tavla. Nu, om det slutar droppa ungefär nu. Så. Så tror jag att vi får göra så här. Att vi tar eventuellt kvarvarande och bara häller det här borta. Som en liksom bonushög. Här. Det känns nästan som att jag tog för lite färg, hörni. Jag vet inte. Sen är det någon som har vandrat iväg med brännaren, hör du. En intressant grej jag gjorde som jag tänkte prata om, men som jag inte pratade om. Oj, den här är min sån ramlat. I den här flaskan så har jag lite sån här klarlack som man ska använda till att lacka när man är färdig. När man är klar, då ska man klarlacka ovanpå. Men jag tänkte, jag har ju det i färgen. Josh, var är... har du flyttat på brännaren? Här var den här, ja. Nu provar vi. Se om det händer något. En grej som hände igår, det var att jag fick en liten explosion av en sån där plutta jag hade hällt ren sån här ovanpå. Jag tänkte, jag ska nog göra det nu också. Ta sån här, det är, alltså, det är bara klarlack. Tänk om jag tar den här. Den reagerar så här lite märkligt med färgen. Jag kan göra en rand med pluttar här. Ingen aning om det här är en bra idé. Så skulle jag säga. Men den som lever får se typ. Så, nu. Jag har inga handskar. Ja, strunt i det. Får väl bli kladdig liksom. Nu provar vi att hälla lite så här. Jag tror inte jag vill ha för bråttom med det här hällandet. Oj. Det är en väldigt speciell känsla när man känner färgen rinna ut med sin hand. Och man vet att man blir kladdig. Men det går ju faktiskt att tvätta bort det. Yes, well, this is going to be different. Ibland så har jag tänkt på att det blir väldigt mycket intressanta saker på kanterna som man sedan nästan blir tvingad att hälla bort, vilket man inte alls blir glad över att vara tvungen att göra. Men ja. Nej, den har typ ingen lag. Så, stopp. Det blir lite annorlunda där jag har haft den här lacken. Igår så fick jag typ en reaktion med det också. Igår körde jag ju hårolja på en tavla. Det har varit jättebra. Synd bara att det landar flugor i mina tavlor hela tiden. Så det tycker jag. Det är ju skittråkigt, rent ut sagt. Undrar om jag lyckas med det här. Man kan ta färg från bordet och kladda på här bara för att öka flödet lite. Nu tittar inte jag på vad jag gör. Kom igen, över kanten. Och sen åt det hållet. Åh, det är skitsnygga gröna färger här som bara var på väg ut över kanten.
Ja, så går det. Nu ser ju inte ni när jag lutar det hållet. Jag kan ju luta så här istället. Det blir ju bättre för er när ni tittar. Om det inte redan har gått 10 minuter. För den där tiden går ju så himla fort. Och min telefon, jag försökte tömma den men det gick inte så bra. Nu ska vi se. Jag tror att jag har fått ut färg över hela tavlan nu. Och det är ganska coolt och jag är ganska kladdig. Och det här pappret var ganska hårt. Det var väl använt en annan dag. Coolt. Jag vill luta mer för jag vill sprida ut det mer. För jag vill ha fram större ringar. Men jag vill liksom inte. Nej, det får nog vara. Vi ska köra lite mera så här. Och hoppas att ingenting exploderar. Vi gör det fort. Vi fick ju slut på tid, men här är alstret i all sin prakt just nu. Vi får se hur det blir när det torkar. Någon person har drällt mer klarlack här i en rad som inte är så klar just nu. Jag hoppas att det blir klarare när det torkar. Annars så är det sådär. Och då lärde jag mig någonting på det. Här har vi ganska coola mönster, ser jag på telefonen. Syns inte lika bra i verkligheten faktiskt. Det är mycket som telefonen ser som inte verkligheten ser, och tvärtom tycker jag. Men det är ju ganska bra det här. Jag vet inte riktigt om jag gillar den, men för jag tycker att det här är ett rymdskepp. Och ja, nu har vi testat det. Så jag hoppas att ni gillar den här videon och att ni lärde er någonting. Och om ni inte gjorde det så ställ frågorna här nere i kommentarerna så får jag svara på det. Av utrymmesskäl så har jag inte tagit med när jag blandade färgerna. Så att det kanske ni är nyfikna på, jag vet inte. Men ha det så bra tills nästa gång. Hejdå!